Då har jag tänkt att lösa några uppgifter här från 364, 368 och 389. I de sista uppgifterna för kapitel 3. Så vi börjar med uppgift 364. Den finns i er bok på sidan 79. Och jag läser upp den och så får ni själva titta på er graf så slipper jag kopiera den. Diagrammet visar hur Elin tränar genom att först gå och sedan springa. Använd diagrammet för att svara på följande frågor. Och säger A-uppgiften att hur många sekunder går Elin med hastigheten 2 meter per sekund. Och då läser vi av och då ser jag att den är 2 från 0 till 30 minuter. Så svar. Hon går med den hastigheten i 60 gånger 30 sekunder. För att det går ju 60 sekunder på en minut och hon gjorde det under 30 minuter. B. Hur långt hinner hon då? Ja, eftersom det är en VT-graf i vårt VT-diagram så vet vi att det måste vara arean under den. Och vi vet att arean av den är ju 60, eller basen av den här är 60 gånger 30 och höjden är 2. Jag kan rita lite snabb skiss på hur det ser ut. Här har vi 30 min. Och här har vi en och där har vi 2. Så ser den ut så där. Så arean av den här biten, det är hur långt hon har färdats. Så då tar vi 2 gånger det där. Så blir 2 gånger 60 gånger 30 meter. Och det är vårt svar på B. Om vi känner för det kan vi räkna ut det, men jag känner inte för det nu för jag är irrelevant. Där är svaret. Då går vi till C. Hur långt springer Elin? Ja, det är en bättre fråga. Då kan jag visa grafen lika bra. Ska vi bara se då. Då tolkar jag det som, får man ju skriva att man tolkar det som det va. Diagrammet visar hur Elin tränar genom att först gå och sedan springa. Då kan man tänka sig att hon börjar ju springa här. Och då ökar de först hastigheten och sen når hon en konstant hastighet här uppe. Här är hastigheten konstant. Den ändras inte här uppe. Och det gör hon från 30 till 50 minuter. Så hur långt hon springer i en sträcka, då är det arean under det här. Nu måste man ju vara lite försiktig, det här kan man ju tolka som att det här är ju inte riktigt en rektangel va? För att vi ser att den skär in här lite, så egentligen måste vi räkna det som om det vore en triangel här. Men jag orkar inte det, för jag tycker det är relevant. Så då tittar vi bara på skillnaden i tid här, som är 20 minuter. Och så tar vi skillnaden i hastighet hela vägen ner till 0, för vi ska räkna ut arean här. Så då tar vi höjden, det är 5, för den går från 0 till 5. Och basen är 20 gånger 30, för vi räknar i sekunder. Så svar. Arean på den här biten, härifrån till hit, allt det här, säger hur långt hon springer. Så svaret på den blir 20 minuter gånger 20 gånger 60, för det är hur många sekunder hon springer. Och så är höjden på den 5. Så då får vi tiden gånger hastigheten och då får vi hur många meter det är. Så det här är svaret meter. Det. Vilken medelhastighet har Elin haft under sitt träningspass? Kan vi rita en skiss igen här. Ställer vi upp vår VT-graf och den såg ut någonting sånt här va. Och där slutar vi och där startar vi. Medelhastigheten utav detta, det får vi genom att dra ett streck här. Väldigt käckt att illustrera det med en sekant. Så jag skapar en eget papper och dra här, för jag har ingen linjal hemma. Ska vi se här. De här punkterna. Lutningen på den kommer att vara vår medelhastighet. Och vi börjar på 2. Och vi slutade på 5. Det kan vi läsa av i grafen. Så skillnaden i hastighet här är 3. Skillnaden i tid, vi börjar ju på tiden 0 och slutar på tiden 50 minuter. 50 minuter. Så då tar vi medelhastigheten. Vi är medel. Hmm.
lika med skillnaden i sträcka genom skillnaden i tid. Nu höll jag på att göra fel här, ser jag nu. Nu är jag lite så, det här är inte alls, så här kan vi inte alls göra. Men det är faktiskt bra för er att se det. Att man tänker inte alltid heller rätt från början. Det kan ju verka som när man spelar in de här filmerna ibland. Det är alltid verkar som att man tänker rätt, men så är det ju absolut inte. Men nu upptäckte jag ju mitt fel i alla fall. Jag tänkte att det här var en ST-graf nu. Jag skulle dra den här linjen här, va? Och hitta medelhastigheten, men det är ju inte alls det är. Jag har ju inget delta S här. Eller ja, vi kan ju räkna ut delta S, men det får vi göra på ett annat sätt. Och det har vi gjort nu genom att göra B-uppgiften och C-uppgiften. Här är ju hur långt hon springer och här är hur långt hon springer. Så vi har ju delta S för den här biten. Delta S1 och delta S2. Vi måste plussa de här med varandra för att få hela delta S, och så tar vi det på hela tiden då. Så att det gör vi. Får jag byta sida här också. Så, men formen gäller ju fortfarande. Medelhastigheten är lika med delta S genom delta T. Men eftersom vi har en VT-graf nu, den ser ut så här då. VT, så hade vi så, och så gick den upp snett så, och så var den så. Slutar vi här på 50 minuter, och så här uppe var det 5 meter per sekund, och här var det 2. Så det här gäller ju fortfarande, det är ju delta S genom delta T. Och misstaget jag höll på att göra nu var ju att dra den här linjen över, men det gäller ju bara på ST-graf då. Och det här är ju ingen ST-graf, det här är en VT då. Så att den biten hade vi ju här borta. Där är arean av det här nere. 2 gånger 60 gånger 30. Där kallar vi delta S1. Delta S1 är lika med 2 gånger 60 gånger 30. Delta S2. Det är den där arean. Delta S2 får vi från det där svaret. 20 gånger 60 gånger 5. 20 gånger 60 gånger 5. Och så ska vi ta, så plussar vi ihop de här två. Så får vi hela delta S. Och så ska vi dividera det med hela delta T. Och delta T är ju 50 minuter, så det är ju 50 gånger 60 då. Så vi får 2 gånger 60 gånger 30 plus 20 gånger 60 gånger 5 delat på 60 gånger 50. Och nu ser jag här att där har vi 60 och där har vi 60. Så att vi kan bryta ut 60 och tälja den. 60, har vi 2 gånger 30 plus 20 gånger 5 delat på 60 gånger 50. Så de 60 tar ut varandra. Kan vi göra något mer fiffigt här nu? Ja, vi kan bryta ut, kan faktorisera den och skriva 5 gånger 10. Och så ser jag i den 30 där, kan vi också skriva som 5 gånger någonting. Ska vi se här. Och blir det 30 genom 5, såklart 6 ja. Så då får vi 2 gånger 6 gånger 5 plus 20 gånger 5. Och 50 kan vi skriva som 5 gånger 10. Och eftersom vi har 5 i den termen och 5 i den termen, så kan vi bryta ut 5. Men då kan vi se med en gång att vi stryker 5 i alla termer här. Så då går vi till nästa sida. Då har vi 2 gånger 6 plus 20 genom 10 kvar. 2 gånger 6 plus 20 genom 10. Och delat med 10 är ganska enkelt, så vi tar och räknar ihop det här. 2 gånger 6 är 12. 12 plus 20 genom 10. 12 plus 20 är ju 32. Så det här kan vi skriva som 3,2. Och svar 3,2 meter per sekund. Det här är vår medelhastighet. För det är inte fallet. Då går vi vidare till nästa uppgift. Vad hade vi skrivit här nu då? Vi ska räkna 368 också. Så då kör vi på det. Så tar vi 368 med. Vi bläddrar i boken här. Det finns på sidan 80. Isak startar från vila.
och accelererar ner för en 32 meter lång pulkabacke på 6,2 sekunder utan att någon knuffar på. Hur stor är medelaccelerationen? Och då kommer vi ihåg att definitionen av medelaccelerationen är ju A medel i delta V genom delta T. Och vi började ju utan någon starthastighet, för det var ingen som knuffade på. Så vi kan skriva här V1 minus V0. Och tiden det tog totalt var 6,2 sekunder. Vi vet ju här att den här starthastigheten där, den var ju 0 va? Och så då får vi V1 genom 6,2. Så vad vi skulle behöva veta nu är ju helt enkelt den här V1 för att kunna lösa ut medelaccelerationen. Då måste vi hitta ett fiffigt sätt att ta reda på den. Men vi vet ju en annan formel här. Vi vet att V1 är lika med V0 plus AT. Ska vi se om vi kan använda den. Nej, kan vi inte göra, för vi vet inte sluthastigheten. Hur ska vi göra för att lösa den? Isak startar från vila och accelererar ner för en 32 meter lång pulkabacke. Vi vet ju sträckan här. Så det är den sträckan vi måste använda på något sätt. Och hur ska vi lösa det? Hastigheten är ju inte konstant nu. Den här kommer inte hjälpa oss, för det är samma som vi har här uppe. Och eftersom hastigheten varierar så kanske vi ska använda någon av våra sträckformler. Ska vi se, den här kommer jag ihåg. 2a delta s lika med v1 kvadrat minus v0 i kvadrat. Den här blir nog mer intressant nu. För nu ser jag att här kommer jag ingen vatt om jag försöker använda medelaccelerationen här. Det kommer inte hjälpa med någonting. Så att jag tittar på den här nu. Fiffiga med den är att den innehåller... Eller det dåliga med den kanske är nu att den innehåller ingen tid här. Men det kanske inte hindrar oss. Vi ska se hur långt vi kan komma med den här. Ska vi försöka använda den. Det är ju den här accelerationen vi vill få ut. Va? Så då tar vi 2 gånger A gånger 32. För pulkabacken var 32 meter lång enligt uppgift. Sluthastigheten vet vi inte. Och starthastigheten vet vi 0. Så den behöver vi inte skriva. Så nu har vi ett sånt här förhållande istället. Det var ju egentligen inte mer användbart än vi hade här uppe. Då måste vi tänka, men just det, de hade ju med tiden med. Då använder vi oss en formel som vi vet innehåller tid. Och det är att skillnaden i sträcka, den är lika med V0t plus AT kvadrat halva. Och vi vet ju att skillnaden i sträcka där, den var ju 32. Enligt uppgift, det stod 32 meter i pulkabacken. Starthastigheten var 0, så 0 gånger t blir bara 0. Så då har vi bara det här kvar. Då har vi A gånger tiden som var 6,2 sekunder i kvadrat genom 2. Det här känns ju bra. Det här kommer ju ge oss medelaccelerationen nu då. Om vi förutsätter att accelerationen är konstant. Vilket man får ta enligt uppgift då. Så då får man lägga till här. Vi förutsätter att accelerationen... kan vi skriva så som man inte tror att det är ett A utan en acceleration är konstant. För vi märkte att vi kunde inte lösa uppgifter med detta. Så man säger det då. Om vi antar att accelerationen är konstant, vilket den här formeln säger att accelerationen måste vara, då kan vi använda den här. Så då gör vi det. Då löser vi bara ut A här nu då. Och då kommer vi få att vi multiplicerar med 2 och så dividerar vi med den så vi får A ensamt. 32 gånger 2 genom 6,2 i kvadrat. Och det är lika med accelerationen. Här. Nu tycker jag. Nu är det jättekäckt att använda miniräknaren här. Ska vi se vad vi kan få ut här. 32 gånger 2 delat på 6,2 i kvadrat. Då får vi att det är ungefär lika med. Fast vi bryr oss inte om det. Vi är fysiker så vi skriver lika med. 1,665 skriver jag det som. Så kanske man får avrunda det lite mer sen. Beroende på många värdesiffror vi hade. Och om vi tittar på uppgiften här. Ser vi att den informationen vi fick. Den var 3, 2 och 6 och 2. Det är 2 värdesiffror i den och 2 värdesiffror i den. Så vi ska svara med 2 värdesiffror. Så då säger vi att vi skriver det som 1,7 meter per sekund i kvadrat. Det här är vårt svar då.
Nu har vi avrundat det till två värdesiffror. Och vi har svarat med enheten för axation. Och hela antagandet som det här gäller nu då, vi märkte att vi kunde inte använda medelaxationen för att räkna ut detta. Det gick inte, för att vi får inte reda på sluthastigheten. Kanske går det att ta reda på sluthastigheten på ett annat sätt, men som vi löste det nu så säger vi så här: ja, vi antar att medelaxationen är konstant. Och då är ju axation och medelaxation samma sak, eftersom den är konstant. Och då använder vi den här streckformen då. Och den här streckformen kommer att ge oss axation under tiden, förutsatt att den är konstant då. Vilket är ganska rimligt att ta eftersom man åker pulkabacke. Och pulkabacken använder sig av tyngdaxationen, och tyngdaxationen är ju samma hela tiden. Så att om pulkbacken inte är väldigt krokig och åker upp och ner hela tiden, så är det rimligt att anta att axationen är konstant. Men det behöver man motivera. Och så länge man motiverar det, så är det fine. Men om man inte motiverar det, så är det fi. Det måste vi göra. Så att vi börjar få slut på papper här, vet du. Men vi försöker fortsätta här då. Skriver vi här 368b. Hur lång tid skulle nedfärden ha tagit om Isaks pappa gett Isaks starthastigheten 5 meter per sekund? Ja, vi vet ju att pulkabacken var 32 meter lång. Så det ska vi väl försöka använda nu då. Nu frågar de efter en tid, och då låter ju streckformen perfekt här. Då skriver vi 32 är lika med starthastigheten gånger tiden plus, och så har vi den här accelerationen med. Den accelerationen kommer ju fram till vara 1,7. Så tar vi 1,7 gånger tiden i kvadrat. Och så dividerar vi det med 2. Det här är vår streckformel. Delta S är lika med V0T, starthastigheten gånger tiden, plus accelerationen gånger tiden i kvadrat, och så halva det. Och här ser vi, nu har vi bara en okänd här. Problemet med denna då är att, ja just det, hur löser en sån här ekvation? Ja, ett sätt att lösa den är ju att kvadratkomplettera eller att använda PQ-formen. Men det är, nu har vi så tråkiga siffror, 1,7 och sån här, det är ju jättejobbigt. Så det tycker jag inte att vi gör, utan jag tycker att vi löser den med grafräknaren istället. Så då ska vi se om vi kan rita in detta. Och då gör jag så att jag subtraherar 32 nu på båda sidor, så får vi det lika med 0. Då behöver vi bara skriva en graf. Då skriver vi 0, 5t plus 1,7 t kvadrat halva minus 32. Då skriver vi in det här på miniräknaren. 5, och då får man skriva x nu då, men det är ju samma sak, det vet ju inte den om man använder x eller t. Va? Plus 1,7 x kvadrat halva minus 32. Och så får vi ställa in ett bra window här. Ska vi se, x är ju tid nu, va? Och det bör inte ske på negativ tid, så vi kan ha med minus 1. Och innan så vet vi att det tog 6,2 sekunder, och om man får starta sig nu så borde det ju ta mindre tid. Så vi kan skriva 6 här. Det borde ta mindre tid än vad det tog innan, eftersom man fick en knuff från början också. Så det borde gå snabbare att komma ner. Så vi behöver inte ha med mer än minus 1 och 6, tänker jag. Och vilka y-värden ska vi ha med då? Ja, den är lite svårare. Y-värden i detta fallet handlar ju om en sträcka nu då. Så då ska vi se här vilka värden vi ska ha med här. Y-värdet. Ja. Jag väljer något bara. Så, minus 5. Jag har ju minus 32 här. Ska vi se det borde. Vi gör så här. Så, minus 20. Så får vi se hur det blir. Om man inte ser grafen här så vet man inte om det är fel. Vad bra, här ser vi någonting. Perfekt, där borde det vara, va? Och det är ganska rimligt nu att det är lite mindre än... Här borta har vi 6 sekunder. Det borde ju gå snabbare och åka ner för backen, va? Då ska vi se vad vi får ut här. Väljer vi 0 och så väljer vi något vänster om det istället. Så. Och så där. Och så där. Då får vi 3,86 sekunder. Svar. 3, och eftersom det står 3,86 avrundar vi det. Så skriver vi 3,9 sekunder. För vi hade bara två värdesiffror med. 3,9 sekunder är svaret på den. Då har vi löst uppgift 368 också. Nu så ska vi lösa uppgift 389.
Och uppgift 389 ser vi i vår bok på sidan 83. Vid Victoriafallen har de ett av världens högsta bungee jump. Man kastas ut från en bro som är 111 meter över Zambezi-floden. Skissa ett diagram för hur hastigheten förändras under hoppet. Och då är det väl kanske fiffigast att ha ett... Ja, de säger inte vilket diagram vi ska ha. Jag kan väl rita båda. Vi kan börja med ett ST-diagram. Sträcka i meter, tid i sekunder. Så. Och vad säger de? Att den börjar 111 meter över Zambezi-floden. Så vi skriver här 111. Och så säger vi att... Nu måste vi tänka vilken riktning vi definierar här. Och då säger vi att neråt är negativt. Så då har vi en... Har vi en negativ hastighet hela tiden. Så måste det vara. Så se om vi tänker rätt här. Vi börjar ju på 111. Det kanske är lättare till om vi tänker så att vi börjar på 0 istället. Det tror vi är lättare. Vi börjar här i Origo. Och så tänker vi att neråt är en positiv hastighet. Jag tror det blir lättare. Och hastigheten ökar ju hela tiden. Ska vi se här. Så då måste det vara någonting sånt här. Hastigheten blir större och större och större. För att vi har en acceleration. Men sen blir hastigheten mindre och mindre och mindre. Och sen når vi noll då. Och då ska ju det här vara 111 meter då. Om vi tänker oss att bungee-jumpet sker 111 meter helt enkelt. Vi tänker oss att man... Från där vi hoppar så kommer vi 111 meter ner. Nu kanske det är så långt ner till floden. Men vi kan tänka att vi doppar huvudet till floden precis. Och vi är lite... Ja, vi är lite coola så vi hoppar så att vi nuddar floden precis. Så kommer vi ner hit. Här då har vi lutningen på den nollan. Så här har vi hastigheten noll. För man kan tänka sig att bungee-jumpen går ner. Och så blir hastigheten längre. Och så går vi tillbaka igen. Va? Så nu måste den ju vända här också. Så då går den ner och så vänder den så. Men vi kommer inte riktigt hela vägen bort igen. Vi kommer inte riktigt komma hela vägen upp till toppen igen. Utan vi kommer lite längre upp. Och det är för att vi har en lite förlust i energi då. Så det kan vara rimligt att rita den så här. Men här har vi en låg hastighet och så blir hastigheten högre och högre och högre. Sen börjar bungee-jump-repet ta emot och blir hastigheten lägre och lägre och lägre. Till slut så når det noll här. Vi ser här. Så här uppe har den, är den på noll då. Och sen så minskar den. Sen får vi hastighet åt andra hållet då. Va? Då måste vi gå neråt. Om vi säger att positiv... Om vi säger att positiv hastighet är när vi faller neråt, då är negativ hastighet när vi faller uppåt. Så då har vi en negativ lutning här borta. Då får vi större och större och större hastighet, sen får vi mindre och mindre och mindre hastighet. Till slut får vi hastigheten noll, och det är när vi har fallit upp. Sen kommer man ju falla här ett par gånger då, om man fortsätter rita där. Men jag ritar bara ett förlopp helt enkelt. Det här är från dess att vi hoppade, tills att vi var längst ner i bungee jump hoppet, där hastigheten är noll. Tills vi faller upp igen, och kommer vi nästan lika högt som senast. Så det var ett ST-graf att rita den här på. Vi kan försöka rita den med en VT-graf också. Ska vi se hur det blir. V genom meter per sekund. Och T genom sekund. Och då, från början så är ju hastigheten noll. Och eftersom vi räknar den som ett fritt fall. Att vi inte har något luftmotstånd. Vilket vi i princip aldrig någonsin kommer räkna med. För att det blir för svårt. Så kommer hastigheten här vara konstant. Kommer den vara. Och då säger vi återigen att när vi faller neråt så säger vi att hastigheten är positiv. Så då får vi så där. Och sen kommer vi känna av bungee jump-repet här. Den kommer börja dra emot för då kommer den börja bli utspänd. Så någonstans här så kommer den vika av lite. Och så kommer vi... Kommer det bli så där och så går det neråt. Där har vi hastigheten noll. Något sånt här kommer det se ut. Men du märker att det här var ju dåligt ritat för nu får vi inte plats på den här bilden och så vill vi inte ha det va. Så att jag ritar om den. Vi skiter i den här. Det här blir inget bra. För att jag får inte plats i bilden bara. Tänker jag så här istället. Vi åker upp så. Och så kommer bungee-jump-repet ta emot och så går det ner. Där har vi hastigheten noll. Nu är vi längst nere.
Och då ska arean av den här biten. Den här biten, arean av den ska vara ungefär lika med 111 meter då. För vi ska ju ha fallit ungefär 111 meter. Så vi ökar hastigheten och så minskar vi hastighet för bangarna blir tomt och så går vi neråt då. Sen kommer vi falla upp igen och då kommer vi kommit längst ner, det är här, och sen kommer bungee jumpen gå tillbaka och då kommer det bli så där någonting. Så då måste arean ha den här. Arean måste vara mindre än 111 meter. Vi kommer inte komma lika högt upp som vi var innan. Och här når vi hastigheten 0 igen. Så det är två olika sätt att illustrera samma sak. Här använder vi en ST-graf och här använder vi en VT-graf.